Ja, då har vi den andra finalisten här i studion. Kajsa-Lisa Henneman som vann sin match här, sin semifinal 6-2-6-0 mot klubbkompisen Olivia Alfredsson. Ja, du är tjejen utan nåd här. Du går fram hårt mot din motståndare. Ja. Ja. Vad ska de göra för att slå dig? Då får de spela väldigt bra. Då får de spela väldigt bra. Ja. Ja. Ja, det är väl en bra utgångspunkt. Ja. Ja, men du har mött Olivia som du spelade mot idag tidigare. Nej, det har jag inte gjort. Det första gången den också. Ja. För det är för samma klubb ändå. Ja. Hur gammal är du förresten? 11. Du är 11 år, så du har ett år kvar i den här klassen. Ja. Egentligen också. Mm. Ja, vad tyckte du, vad tror du berodde på att du vann då? Vad var du bättre på? Jag var lite bättre på kanske att föra spelet och bygga upp spelet. Och så pressade henne tills så hon tappade längden. Ja. Eller missade. Mm. Tänker du mycket taktiskt sådär under en match? Eller har du några särskilda tankar som går i huvudet när du spelar? Eller? Jag tänker mest för hur jag ska spela. Men ja, hur jag gör. Alltså. Du har ingen sån där standard recept sådär att två korta kross och sen en rak eller något? Är det ingen sån där... Jo, lite ibland att kanske göra först några höga på backhand, gå in i banan och göra slått på forehand. Ja. Och vem har lärt dig det då? Har du kommit på det själv eller? Nej, min tränare. Det är din tränare som har lärt dig det? Ja. Okej, okay. Ja. Det var kanske dumt att vi sa det här nu. Kanske fler kommer på det. Ja. Ja. Ja, men du säger ju att de får vara bra ändå. Ja. För att slå dig. Ja. Men du tränar och spelar en hel del kanske? Ja. Hur kom det sig att du började med tennisen då? Det var pappa som undrade och så... För jag ville spela. Och så sen efter ett tag så tyckte jag det verkade vara kul. Så jag fortsatte. Mm. Valde du mellan några olika sporter eller? Nej. Först spelade jag fotboll och sen började jag med tennis. Ja. Men tycker du det är roligare med individuella sporter då än i lag? Ja. Ja. Det är ju också. Jag kan tala om en helhet. Ja, nej men... tittar du på tv? På tennis på tv också eller? Ja, ganska mycket. Hinner du med det så? Är det finalerna eller är det stora tävlingar? Eller? Det är ganska stora tävlingar. Ja. Ja. Har du någon som du tycker särskilt bra om? Ja, Victoria Azarenka. Victoria Azarenka. De flesta säger herrspelare sådär. Men ja. Vad är det som är så speciellt med henne då? Jag gillar hennes spelstil med hur hon bygger upp spelet. Okej. Okay. Ja, nej men du verkar ju ha det hela klart för det mycket bra så det kan nog gå bra i fortsättningen också. Vi önskar dig lycka till i finalen. Tack, tack så mycket för att prata med dig. Varsågod.